sen. Här kommer tomten och ska dela ut små julklappar till... finns det några som är snälla här då för listen? Ja, det finns en i alla fall. Det kanske var dumt sagt, två minuter. Eller så kanske det tar fel. Nu ska vi ta och se vad vi hittar här. Var ska vi börja någonstans? Ja. Ja. Fortsätter vi lite här. Och här har vi några långpaket. Vem är det till? Det är till pappa från Sebastian. Vad finns det där? En naken bild. Var det inte på råttan? Var det här kom? Vilken råttan var det uppe på Katrin Gustav? Den där finrätten när han dansar. Och sen på det här basket, och på det här basket så står det till Emil från Sebastian, så det ligger i det här. Ja. Jag har inga anfall på denna. Var det här från? Det var för mig. Ja. Hur står det? Hur ser du önskad i min? Ja,
ska dra el nu. Ja. Vi kan få ta del av den här också. Om ni klarar den i kikens sätt. Nej. Har inte. Ja, men jag kan få lägga ner det här i. Tack. Ja, kan ju få påbygga fan. Men paketet ligger inuti det ganska klart på centrum. När det ligger inuti röret eller? Ja, den är sådana. Hur ligger BB i det? Ja, det är in till dig. Men det. Ah, lämna. Ja, tack för det. Jag känner att du skulle gå ju pappa och önska dig min. Ja. Jag försöker med här istället. Jag vill se. Vad skulle det här? Skulle ju pappa skulle den. Ja, det gick uppe. Ja, sen blev det problem. Ja, fan. Den börjar lätt. Slutar. Det kanske blir så. Och nu är vi runt ska pappa skulle få dina vänner. Ja, nu har Sebbe varit igång här. Är det för igen? Jag tänkte en bäst sagt. Vi har fler smören. Jag kommer på. Om du behöver. Och nu är det inte att nu ska pappa skulle få dina vänner. Så är det färdigt. Jag skippar sen på det. Tänker du på filmen när jag åker omkring på ett uttal? Här var det sagt. Vad vi ska göra? Oj, nu är det vuxna pappa. Vad står det glas på den här för? Det är glas här. Ja, här står det också mod i linjen med vissa pappar, så det ligger vi här. Fan. Ja. Ja, jag säger samma. Tror du att det är en jävla ninja, eller? Det märks att du tänkte ge igen den en gång. Ja, för förra året så tejpade jag just med en jävla gång. Ja, så alltså, så har du lagt så tagit in ännu mer här. Den här stod det god ju pappa önskade i minnet. Så den ligger vidare. Den här är ömkålig. Ja, ett med. Ja. Då ska vi se. Får vi någonting i lite? Det där så ska vi se vad som står lite. Det är rätt fint. Det är fint himla i öppnet. Det är lilla paket. Ska du se det? Ja. Tack ska du. Ja, det var precis att du önskar dig. Ja. Oj, god jul pappa. Jag önskar sig pappa. Det är verkligen att du fick den. Ja. Ja, så ska vi med den. Ja, ska jag ta i toren sen. Pappa på bössen. Ja, just nu så har jag haft i hårstring. Hårstring borde inte toren nu. Nej, jag snackar inte riktigt när jag ska stänga också. Visst är jag stämma dig, Joel? Ja, jag tänkte att jag hade varit för grym mot dig, men det märkte jag att det inte varit. Det här är tydligt kyl och papper till mindre paket. Så det här var inte snällt. Det här är råd. Jag köpte det. Ja, tack, det var bra. Jag hade ju bara... Ja. Jag var inne på det sista stället. Det var slut. Ja. Det får vara lite försiktig med när du öppnar den här sen. Jaha, det är på den där. Ja, den är på den. Den får vara lite... Men vad är den här för så konstig? Ja, men den får vara lite försiktig med den bara. Tror jag. Ja. Jag försöker öppna lite långsamt bara för att det är vanligt att spåra allt i skisset. Det är lite... Ja, försöker jag öppna lite långsamt. Ja, tack så mycket. Man tackar mig. Ja. Har du sagt? Nej.
paus. Nej, jag behöver nog något extra paket som jag försöker liksom att... Jag öppnar ganska långsamt innan jag behöver gå om vi öppnar allt en gång. Nej, det är inte. Ja, så är det. Men man ger det så får man tillbaka. Ja, jag vill ge tillbaka det. Jag får känna lite på... Vad är det fin på det här? Det är lite rädd med paket jag har fått med mig. Nej, jag brukar nu tro något sånt. Ja, det var jag jävligt skönt kvalitet. Vad är det? Sända. Ja, det var skönt kvalitet jag var på den här. Den där kommer nog att användas. Så det var mycket. Åh, här är det faktiskt kul. Fast av min kurser, fast av min. Ja. Va? Ja, jag tror... Var det varierar ju för att öppna lite olika öppet för lite bara för att mina kollektion. Ja, jag vet inte hur man gör det. Jag hade öppnat två mina på raken. Ja, ja. Tre av mina, för det här är min tredje på raken. Ja, det är det. Så är det. Men tredje är det. Men sen får vi öppna någon på marken. Men nu får du ta det försiktigt för att jag ska klippa upp det där. Jaha, du ser klipp och sen. Ja, jag tänkte det också, men nu får du ta det och göra lite försiktigt då. Okej. Och först står det två hjul till buskar, men ska fatta det. Sen blir det lite fort. Ja. Ja, det är så mycket kvar än. Det tar ju lite tid att öppna. Ja, jättebra, tack ja. Men det är en extra sak det liksom. Ja, det har önskat det två saker bara, men jag köpte en extra sak. Ja, det är jättebra. Ja, fan, det har tejpat den här som är jävla galning. Ja, här är 10 kilo plast. Jag vet. Ja, men det var bara var det frispåse där. Ja, men det här då? Men det kan svänga. Det kan lägga det här i. Du har ju en hel del. Ja, men jag försöker ta lugnt bara för att det är van. Jag försöker ha sagt att det är van vid det och spåra allt i slutet. Ja, just det. Ta det här lugnt. Det fick en extra sak och jag ser vad så fort jag fått ut. Vi kanske ser det redan nu. Och sex spade och en disk ser jag. Ja, och den tredje saken är en extra sak. Ja, men det är ju kanon. Men så den här skeden här. Ja, jättebra. En extra sak i vår var det. Jättebra, jättebra. Fan! Ni klagar på att jag använder mycket tejp. Ja, det är inte räknat med att jag skulle få tillbaka priset. Fan! Ska jag ta paket för med mig då? Ja. Och här kommer det dumt hålligt paket. Till Superstorm. Till... Den är för mig och den är för mig. Det är rumtåligt skulle jag säga. Fick jag den här också, babylamp och det till det jag ser. Ja, den får du försöka. Vad fick jag känna då? Ja, det är en jävla grej. De ska väl hålla upp och se. Ja. Bra tag. Och här var det Emil som pappa. Ja. Ja, för det är... Ja, från Emil. Han är ju inte bättre här. Alla kommer ihåg hur jag brukar vara. Ja, förra året var det bara fruktansvärt. Ja, jag får äta upp i år. Ja. Ja, jag är mycket snällare i år. Hahaha.
Jaha, tackar jag. Yeah, what's you? Nam nam. Ja, jag har tänkt med det här också för att få fram. Jag vet inte vad det är. Vad fan tänkte du såg in det här egentligen?
Ja, jag kanske inte tänkt alls. Tjena, här var ett till paket. Och varför har inte du tagit tejpen egentligen? Det är inte målet dit. Nej, det är inte. Men vad har det hänt? Vad håller på med? Det är kanske svårare. Det var en. Det är lättare att öppna. Och det var skulle hit också. Det är ett vilket särskilt. De här är till dig, de två kan de hjälpa. Så får du ha en linjal här emellan. Är det bluffpaket igen eller? Du måste ha bluffpaterat ju. Jag litar inte på det. Det blir mindre och mindre och mindre och mindre. Fan, swing, det är lite jättestort. Ja, det gjorde du, vad fan. Läckpatronen. Men hur fan kunde du slå in det här lilla i det här stora? Ja, det är helt roligt. Ja, jag hade för mig det jävligt dags för mig att det här skulle ligga i. Nej, inte jag heller. Jag vet inte vad det var. Men jag får inte kaffe kortsäcken här så du får... Ja, tack. Bra. Och skriva igen då. Jo. Det kan jag få här för... Den här var från... Jag ska få på Emil. Ja. Och han är också en jävla på tejpa. Ja, här ska jag ju ta vara på traditionerna, visst du. Då kör vi se. Jag har bara ett litet tomtpaket här. Hur mår det till? Ja, bra, det är jättebra. Prislappen är kvar. Det var dyrt. Det var inte billigt. Ja, då har du köpt den upp som prisat kvar. Just det. Skicket efter den. Nej. Jag köpte en ny stål. Ny stål? Aj. Jaha, hemma ikväll då. Ja. Här kommer det ett till paket till. Hoppa här. Från maj. Ja. Hur det ser. Vad har vi mer här? Det här var ju bland det värsta inslaget. Här var ju stort och tungt paket. Aj! Oha! Ja. Vem är det till? Det är till Sebbe från mig. Jaha. Jag får ställa det på. Det får inte pass på bordet så jag får ställa det där. Ska vi se här, vad får vi... Där har vi paket, ska vi se. Och där var vi... Vi har också hittat det som passen. Ja. Ja. Vi ser, vad är det där? Hur har du fått upp det? Det här var grymt. Det brukar få ha svårt att få. Ja, du med märker. Ja, det pekar som en jävla galning. Det är lite rent här. Jag vill ge tillbaka i år. Ja, det är bara du. Det är en ting som var jävla. Ja, men det var jag som började med det. Så då började du och så tänkte jag nu. Först får jag göra samma sak. Ja, och ännu mer än fast. Ja. Jaha. Nu ska vi se. Här börjar bli tomt under granen här nu. Vi tar den som är... Nu ska vi se. Här var ett paket. Och det var till... Det är det som ni vill lämna. Det är inte vidare. Nu ska vi se. Vad är det? Ting, ja. Hur många är jag? Den är rolig. Ja. Och här kommer ett paket till här från din pappa från Emil. Nej!
Till Emil från pappa var det ju. Sebbe-paket här va? Ja, det är som här ska jag försiktig. Ja. Nu ser jag. Och det är lite paket på det här. Nu ser jag. Jag håller min veda till. Så jag får fram den. Ja.